Ja, då behöver vi testa ljudet. Kan alla höra mig? Ja! Vad bra. Det är fast mitt första tal jag någonsin håller på en demonstration. Och jag hoppas det blir bra, men går åt helvete så är det Bengts fel. Vi börjar direkt. SVT verkar i allmänhetens tjänst och drivs självständigt i förhållande till politiska, kommersiella och andra intressen i samhället. Det här är SVTs officiella uppdragsbeskrivning. Är det någon som känner igen sig? För att sätta det här i perspektiv. När såg ni senast en granskning av World Economic Forums grepp om världens regeringar? När såg ni en granskning om extremvänsterns våld mot oliktänkande? Eller islamismens våldsamma utbredning i Sverige? Politiker som i praktiken avskaffar yttrandefriheten? En saklig debatt om krigsalliansen NATO? Hur HBTQ-lobbyn påverkar barn och unga? När såg ni en riktig debatt om huruvida det finns ett klimathot och hur allvarligt det egentligen är? När rapporterar de om hur den svenska kronan trycks ner i träsket? När rapporterar de om hur svenska hushåll utnyttjat av det giriga bankväldet? Eller när rapporterar de om hur svenska pojkar blir förnedringsrånade av invandrargäng? Nej, det är fan inte ofta. I vissa av de här fallen inte en enda gång. Varför då? Men vad är det då vi får av SVT? Vi får invandrare för svenskar, där vi svenskar förlöjligas. Vi får Sveriges historia, där vi får lära oss de första svenskarna var svarta. När var i munnen? Nej, det är absolut inte. Vi får lära oss om analextas, där vi ska lära våra pojkar att utforska sina rövhål. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Många av oss skulle nöja sig med om man byter ut SVTs personal. Ut med kulturmarxisterna, globalisterna, partikexerna och flummarna. Och ersätter dem med riktiga journalister. Visst, det skulle göra susen. Jag tror vi ganska snabbt skulle få en riktigt bra public service. Men det är alldeles, alldeles för enkelt. Vi ska inte glömma att de här kräken som sitter i SVT och Sveriges Radio konsekvent har vägrat rapportera om utvecklingen sett i Sverige. De har vägrat att granska våra landsförrädiska politiker. Istället har de förföljt oppositionella, förlöjligat folk som vågat ta upp viktiga saker och döljt sanningen för folket. SVT och Sveriges Radio har på alla tänkbara plan svikit sitt uppdrag och svikit det svenska folket. De bär ett stort ansvar vi befinner oss och befinner oss idag. En halv sekund bara, lite papper. Sådär ja. Nej, de här människorna ska ställas inför rätta. En rimlig, rättvis, men stenhård domstol. Där ska deras brott räknas upp. Och i de fall vi kan, ska de dömas till riktigt hårda straff. För det är det enda rätta. Och om någon nu tycker jag är för hård, jag tyckte, jag bryr mig inte. Hade SVT skött sitt förbannade uppdrag hade vi aldrig befunnit oss och befinner oss idag. SVT har lika mycket blod på sina händer som de politiker som har tagit besluten. De är ansvariga för alla flickor som blir våldtagna, alla pojkar som blir förnedringsrånade, alla pensionärer som svälter och banken suger ut och pungslår varje svensk. Hade de rapporterat som riktiga journalister hade vi aldrig varit här idag. Och sen måste jag bara ta upp det här med alla negativa skitmänniskor som säger att det är kört, att det inte går, att det är för sent, att egentligen bara ge upp. Ni går för fan i globalisternas ärenden. De vill att vi ska tro att det är kört. De vill att vi ska ge upp. Men det är inte för sent. Det är inte kört. Och jag lovar er att det går att förändra. Vi har ingen övermänniska emot oss. Vi har helt vanliga människor av kött och blod, precis som vi, emot oss. Men vi har en sak som de inte har. Vi har antalet. Vi är miljoner och åter miljoner människor som har tröttnat på deras skitsamhälle. De vet att om vi bara bestämde oss för och ställde oss upp så skulle de inte ha en chans. Och det är därför de sprider defatismen. De blir överlyckliga när ni gör det. Och för Guds skull, sluta klanka ner på svenskarna. När europeerna var en tiondel av hur många vi är nu, så dominerade vi hela världen. Sverige och svenskarna har all anledning att känna stolthet. Vi är sedan urminnes tider ett frihetsälskande folk.
Vi är det mest uppfinningsrika folket i världen. Vi är och har varit framgångsrika inom idrott, teknologi, industri, vetenskap, konst och kultur och mycket, mycket, mycket mer. Svenskarna, om något folk i världen, kan och kommer att vända den här utvecklingen. Det är ert ansvar, alla som står här och alla som ser det här i efterhand, att agera. Aktivera er, stötta oppositionen, ge pengar till alternativmedia. Internetkriga för all jävla del. Konfrontera lokalpolitiker. Om bara en bråkdel av alla som hör det här agerar och aktiverar er, kommer vi ta tillbaka vårt land och vår frihet. Men det kommer inte att vara enkelt. Det kommer vara hårt, riktigt jävla hårt. Det kommer att kräva offer och jävla namma. Men det går och vi kommer att göra det. Tack för mig. Snälla, snälla, lyssna på vad jag säger. Frihetsnytt kan existera tack vare att det är ett litet antal människor som varje månad ger gåvor via Swishen bland annat. Var en utav dem som ger såna här gåvor. För det är så som vi möjliggör en bra nyhetssida. Det spelar ingen roll om det är ett litet bidrag. Det är bättre med ett litet bidrag än inget bidrag alls. Och till er som har bidragit, tack så otroligt mycket. Jag tackar verkligen från hela hjärtat. För det är det som möjliggör för oss att överhuvudtaget kunna existera. Så sätt in ett Swish-bidrag. Tack på förhand.